allt är superbra med er och varmt välkomna tillbaka till kanalen och en helt ny video. Med mig är det bara bra, tack. Inspirationen till dagens video är hur vi beter oss till bebisar. Barn tänker mycket och de säger mycket och ibland tänker de ett steg för långt, eller vad man säger. Så idag så ska vi kolla på härliga barncitat. Det är söndag, vi behöver ha något att skratta åt. Vad är bättre att skratta åt än härliga citat från härliga ungar? Ina, 6 år. Om man börjar bli gammal och kommer på att man inte vill dö, så kan man bara ta vitaminer och avföringstabletter. Bästa sättet att inte dö när man blir gammal. Anton, 8 år. När jag blir vuxen ska jag bli precis som min pappa, fast utan allt hår på kroppen. Sofie, 5 år. Vi lär oss lite om grisfamiljen, hur grisarnas familj ser ut. Och då är honan heter gris, pappan, alltså hanen, heter svin och ungarna heter kelgrisar. No! Katrin, 6 år. Förr i tiden fick papporna inte lov att föda barn. De tyckte att det var för omusikaliskt. Mycket viktigt. Men idag är det vanligt att mamma och pappa föder barn tillsammans. Så förr i tiden ville de inte föda för att det var omusikaliskt. Jag förstår nog vad hon menar där. Isabelle, 6 år, har tänkt på det här med hjärnan. Om du är ute och går en tur och hjärnan helt plötsligt ramlar ut, så hittar du nog inte hem igen. Då klarar du inte av att tänka klart. Och det är ju klockrent, för har du tappat bort hjärnan så hittar du inte hem. För hjärnan lagras ju all information för det. Så det är så smart. En mormor är en sån som hela släktet kom ut ur. Så det är ju inte så konstigt att hon är lite sladdrig i skinnet. Nova, 6 år. Man måste inte gifta sig i kyrkan. Man kan gifta sig på socialkontoret. Eller så kan man flytta ihop utan att tala om det för någon. Det viktigaste är ju faktiskt att man vet om det själv. Och det har du rätt i. Jag och Johan är inte gifta än. Dock så är vi berättat för folk att vi lever ihop och sådär. Och Johan vet om att han bor med mig. Hilding, 7 år. Bonden är en väldigt lycklig man. Först och främst för att han har traktorer. Men också för att han slipper jobba. Bönder ska vi bli om vi inte vill jobba, enligt till. Igår så var jag hos min kompis och vi tjänade med lite kossor som var i en hage. Fun fact om kor som Vida i 6 år delar med sig av. Kon har 4 magar. 3 inuti och 1 på utsidan. Och jag tror att han tänker på liksom mjölkproduktionsdelen. Kanske. Husdjur, det är djur som kryper i väggarna. Vad som vet. Marie, 7 år. Om man inte vill vara gift längre, eftersom att mannen kanske är dummare än vad man trodde, så kan man skilja sig som vänner. Klockren. Det här är så bra. Evelina, 7 år. En svärmor är straffet man får om man gifter sig med någon man inte känner. Trumfung. Det är så bra. Att vara en ängel, det är klassiskt kvinnoyrke, berättar Louise, 7 år. Katrin, 6 år. Om vi inte hade haft gamla människor skulle alla käppfabriker och löständsfabriker gå i konkurs. Finns det ens käppar längre man nämns? Gör man inte dem själv, men det är klart att det finns. Spontan tanke, jag vet att det finns, men det var en spontan tanke. Hur ser en typisk gris ut, Pauline, 6 år? En typisk gris ser rosa ut och har 2 stora hål i näsan. En kropp är någonting som slutar i skorna. Det här var bara några av de citaten som jag hittat. Det finns hur många som helst. Men när jag sökte ett citat på nätet så hittade jag även fantastiska barntavlor med klassiska citat. Så det vi ska ta och kolla på några av dem också. Alltså barn är ju bara för härliga. Är du en pojke eller en flicka? Jag vet inte. Vad heter du då? Måns. Jaha, men då är du en katt. Ingen pojke eller flicka, för heter du Måns, då är du med banne med en kissekatt. Då vet ni alla monster ute. Alltså den här är så söt. Det här skulle jag kunna ha och sätta upp på väggen hemma hos mig liksom, för mig själv. Om det tar lika lång tid att bli kär som att lära sig att stava, så vill jag inte vara med. Det tar alldeles för lång tid. No. Ett syskon är någonting som man både hatar och älskar. Ett väldigt kär skitunge, helt enkelt. Klockren. De vuxna kan äta så mycket godis de vill, vara uppe så sent de vill och sminka sig så mycket de vill. Det konstiga är ju att de inte vill det. Ja, man vill inte vara uppe sent för att man orkar inte med skola eller jobb då. Och man vill inte sminka sig för mycket för att man vill inte det. Och godis är inte bra att tända så bra. Ålderdom är något som kommer krypande med tiden. Det börjar i ansiktet och fortsätter sedan ner. Alltså alla rynkor och så går det ner. Ålderdomen börjar i ansiktet. Oh.
Förr i tiden var tandläkaren en farlig person. Han använde järntänder och drog ut tänder överallt. Till och med visdomständerna drog han ut. Därför visste folk inte så mycket på den tiden. Så där mina vänner, det var ett par härliga citat från barn. Jag hoppas att ni har haft en trevlig stund. Det har ju vilket fall jag har. Samtidigt som det blir så här. Man borde ha det där barnhuvudet kvar lite mer alltså. För de tänker ju verkligen så mycket och det blir verkligen så bra. Nu mina vänner så är det dags för mig att tacka för mig. Och jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Idag är det söndag, då får man skratta lite och ta det lite lugnt. Så är det bara. Och jag har inga studielampor här, så jag känner att jag har suttit och kisat lite här. Det är bara att jag vänder fönstret. As the light. Men tusen tack för att ni kollade på dagens video. Glöm inte att trycka på gilla-knappen om ni gillar den. Och prenumerera på min kanal, för att jag blir superglad. I love you all. Vi ses igen imorgon. Vi ses igen imorgon. Ja, varför glömmer jag säga det hela tiden? Vi ses igen imorgon.